är fredag. Det är fredag. Jag är faktiskt taggad på den här dagen, om ni inte märker det. Fast jag blev lite otaggad nu när jag gick upp, för jag tittade ut genom fönstret och det är snö. Det är ju liksom inte så hela världen att det hade snöat, men det regnar även och det är världens slask. Och jag bara ser framför mig, alltså ni vet backen jag går i, hur äcklig den kommer vara. Men skitsamma, jag ska göra lite mysfrukost. Jag ska göra två baguetter hade jag tänkt. Idag är även dagen den här kollektionen varmblixt släpps på Ikea. Och alltså jag vill så gärna ha den ena lampan. Det är typ det finaste jag sett i hela mitt liv. Sebbe ska gå dit och se om han kan köpa lampa, bricka, flasköppnare. För han tyckte flasköppnaren och brickan var snygg. Men vi får se hur, om han lyckas eller inte. Du får akta för det är varmt. Akta. Kolla så gott och lyxigt. En snabb uppdatering om lampan. Sebbe fick en. Han fick tag på lampan och flasköppnaren. Så nice. Alltså, alltså den där lampan. Den är så fin. What these parents are going through for a while there. Jag har börjat använda den här nu, Cicaplast Bar med SPF 50, för att jag testade den och så gillar jag inte den. Jag måste säga det att den har inte alls samma konsistens som vanliga Cicaplast Bar med, alltså inte ens i närheten. Eftersom jag bara så här, oj, den så här pilar jättemycket. Och nu har jag inte ens använt någon annan produkt. Men jag ska fortsätta använda den. Jag kanske ångrar mig. Men alltså, nej. Kolla. Alltså jag såg den sötaste katten. Det var nu när jag var på väg in i vårt lägenhetshus. Och så såg jag, kollade jag in i ett fönster. Och där satt en katt. Alltså det var typ en kattunge, men inte så här, inte en färsk kattunge, kanske så här, nästan ett år gammal, men ganska liten. Och så var det typ så här en chinchilla perser. Och de är så jävla söta. Och den bara tittade ut och jag bara åh! Och så var det lite pinsamt för att jag såg sen att det stod människa i fönstret och jag bara åh, katten. Åh, alltså den var så söt. Idag ska jag på en liten utekväll. Och om ni undrar varför jag fixar mig så här tidigt, för klockan är bara ett, det är för att jag ska träffa Tilla. Och vi ska träffas i Trelleborg, hemma hos henne. Och det tar ju en liten stund att åka dit. Jag ska åka härifrån vid 3 och kommer vara framme 5:20. Men jag tänkte att jag kan köra en liten typ get ready with me. Så jag tänkte jag kan visa er sminket jag använder och ja, bara prata lite. Benefits Professional Primer. Jag brukar faktiskt inte använda primer. Men ja, jag kände för det idag. Jag vill ha en lite mer fulltäckande bas än vad jag vanligtvis brukar ha. Så jag använder Makeup Stores Coverall Mix. Så jag använder den först och så lägger jag bara ut den på ställen där jag är extra röd. Jag har inte så mycket så aktiva finnar just nu, för min hudvård har fungerat väldigt bra. Men jag har mycket ärr. Jag har fått världens jobbigaste finne här vid ögonbrynet. Sen så kommer jag lägga lite av den röda lite under ögonen. Jag kommer använda L'Oreal's Plumping Tinted Serum. Och jag måste verkligen börja använda den här mer ofta. För att jag måste testa ut och se om den här är bra och så här har bra hållbarhet. För att jag har ju tänkt att jag ska nog ha denna när jag gifter mig. Men jag vill ju gärna veta i förväg om den liksom så här kommer att se bra ut.
För annars så får jag använda något annat. Jag vet ju liksom att jag tycker om hur den ser ut när den så här precis är applicerad på huden. Men jag har inte testat den tillräckligt mycket för att så här veta om den kommer hålla hela dagen och se bra ut och allt sånt där. En sak som jag brukar göra är att jag så här går över med händerna. Bara trycker så här på huden för att få typ produkten att smälta in i huden. För att, alltså nu på vintern, min hud är så torr. Alltså det kvittar vad jag gör. Jag är jättetorr. Så allt fastnar i torra partier. Men när jag gör så här så smälter liksom produkten in lite bättre. Så ser det inte lika jävligt ut. Concealer MAC Pro Long Wear. Jag har färgen NC15. Och jag tar bara lite och lägger här under ögonen. Den här är så himla pigmenterad så man behöver verkligen pytte lite produkt. Det är ju en pump. Man behöver typ så här en sjättedels pump. Jag kommer sätta allt med ett puder. Det här är Elf's HD Powder. Det här pudret är så himla fint för huden. Det verkligen så här blurrar ut allting. Jag kommer länka alla produkterna som jag använder i beskrivningen. Så checka in där om det är någonting ni undrar mer om. Sen till min absoluta favoritprodukt här i världen. Det här är typ den enda så här jättedyra sminkprodukten som jag använder egentligen och äger. Men alltså den här är så bra och den är så fin på huden. Jag är ju verkligen en person som så här verkligen tycker att man behöver inte lägga mycket pengar på smink, hudvård, hårvård för att liksom få ett bra resultat. 9 av 10 gånger så betalar man bara för märket som står på förpackningen. Så jag skulle liksom inte så här säga att ni behöver den här i ert liv för att överleva. Men alltså jag tycker den är väldigt fin. Och ni kan göra som jag önskade mig faktiskt den här julklapp för 2 år sedan eller något sånt av Sebbe. För att jag hade aldrig köpt en så dyr produkt till mig själv. Och alltså ni ser, jag har hur mycket som helst kvar. Och jag använder den här hur ofta som helst. Så den är ju verkligen väldigt dryg. Men det finns säkert någon produkt där ute som är billigare som man kan få samma effekt av. Jag har bara inte letat efter det. Highlightern är också så himla fin. Den ser liksom så himla naturlig ut. Och så använder rougen. Alltså jag brukar sprida ut min råg typ i hela huvudet bara för att det såhär ska smälta in lite bättre. Så nu är min bas helt färdig. Alltså det här blir faktiskt jättefint. Jag tänker att jag kan visa nära för att man blir alltid så lurad om man inte ser det nära. Så här. Ser det ut i dagsljus. Jag tyckte faktiskt det blev väldigt fint. Men makeup minst en set, alltså älskar det här setting sprayet. Det är så himla bra. Det har varit en favorit i, alltså jag tror nog mer än 10 år. Det är den här och MAC Fix Plus. Det är de 2 setting sprayet som jag älskar över allt annat. Alla andra setting sprays som jag har testat är skit jämfört med de 2. Men det här är ju budgetversionen och den här, alltså jag vill nästan påstå att den här är bättre än MAC Fix Plus. Det är dags att ta sig an ögonen. Alltid ögonskuggsprimer. Jag har Sveriges oljigaste ögonlock så jag måste ta det här på fullast allvar. Och den bästa produkten jag har hittat det är MAC Paint Pot. Och jag har den i färgen Soft Ochre. Och den här applicerar jag på hela ögonlocket med hjälp av mina fingrar. Sen har vi mitt tips till er där ute med olja ögonlock. Det är att ha massa puder. Och lägga, oh shit. Och så här baka ögonlocket. Och låta det här sitta ett tag. För att det ska hålla länge helt enkelt. Och idag så vill jag göra en lite typ bronsig sommarsminkning. Vilket kanske inte riktigt passar årstiden just nu. Men det är vad jag känner för. Och jag kommer faktiskt använda den här. Så jag tänker att jag blandar dessa 2. Och lägger typ på nästan hela ögonlocket och upp i ögongloben. Och lite så här ner under mitt öga. Jag tar den här ljusa och så lägger jag den här i inre delen. Jag älskar att lägga någonting ljust här för det öppnar upp mina ögon lite.
Sen så har vi en till sån här bra allt-i-allo palett, LH Cosmetics Infinity Palette. Den här använder jag bland annat till mina ögonbryn, men nu så tänkte jag att jag skulle använda den svarta skuggan för att göra lite eyeliner. Oh fuck! Det där blir alldeles för mycket. Och nu när jag ändå har den här framme så tänker jag att jag fixar mina bryn också. Jag brukar bara spruta lite setting spray i. Och sen så gör jag en liten pasta av den mörkbruna färgen. Och lite av den svarta. Jag färgade mina ögonbryn igår. Så jag vill liksom inte fylla i allt för mycket för att de är redan väldigt, väldigt mörka. Jag kommer inte fokusera så jättemycket på min mascara. För jag tänker att jag ska ha glasögonfransar. Men jag kanske inte ska ha det. Men detta är Lumines Blueberry Sensitive Mascara. Men så har jag bytt den här man applicerar med till en annan. För att den som kom med denna är så dålig. Alltså jag har mascaraproblem för jag hittar fan ingen bra mascara. Jag har testat typ varenda jävla typ mascara som finns nu. Den enda som har funkat är Sensize 38 graders mascara. Men den är jättedyr. Och sen är den liksom inte, alltså den gör inte särskilt mycket för mina fransar. Jag har ganska långa fransar och kan liksom få långa och ganska volymfulla fransar med rätt mascara. Och den gör liksom inte det för mig. Det gör inte den här mascaran heller. Och då är det liksom så, ska jag betala så mycket pengar för en mascara som jag egentligen inte tycker om hur den ser ut. Men den håller i alla fall. Och sen då utöver tubmascaror så har jag ju testat typ nästan varenda jävla mascara på marknaden. Så det känns som det är ett litet hopplöst fall. Och sen varenda gång jag får ett tips om någon mascara och så köper jag den. Och så funkar den inte för mig. Och jag är så trött på liksom så här hela tiden köpa mascaror. Lägga pengar på mascaror och sen så tycker jag inte ens om dem. Just det, förresten, det här är Clarins Water Lip Stain. Detta är typ den enda läppprodukten jag använder. Jag älskar den här. Särskilt om man liksom ska ut och dricka och äta. Den här går inte av läpparna. Färgen håller sig på. Man behöver inte hålla på och återapplicera, man behöver inte bry sig. Man behöver heller inte bry sig om att man typ så här råkar få läppstift som smetar ut sig hela ansiktet. Den är inte obekväm, den känns inte. Jag kör bara läppbalsam ovanpå för att jag torrar läppar. Och alltså man behöver inte tänka på det. Och det är alltså, det är himmelriket. Det här är, alltså alla sminkprodukter som jag så här har testat genom alla år och allting jag har, så är det här den bästa någonsin. Rekommenderar till alla. Nu kommer båda katterna hata mig. De ligger här och sover. Jag vet faktiskt inte varför hon ligger på bordet och sover. Det ser inte så bekvämt ut. Men jag måste föna håret. Hej. Hej. Här är min färdiga frisyr. Jag gjorde inte så mycket. Jag bara fönade vanligt och sen gick igenom med värmeborsten för att släta ut det lite och jag har inte så jättemycket tid för jag tänkte att jag kanske skulle locka håret men jag hinner inte det. Jag ska bara lägga i lite hårolja, få bort lite frizz. Jag kör lite sidobena idag. Jag brukar inte ha det. Jag brukar ha mittbena. Alltså jag hittar typ ingenting att ha på mig. Men jag tror att jag ska ha det här. Eller jag kommer typ behöva ha det här. För jag behöver gå snart. Jag har en så här ganska urringad svart spetstopp här under. Sen så tänkte jag om jag skulle ha min svarta, eller Sebes svarta kavaj är det. Men alltså jag har typ alltid det på mig. Så jag tar den här gröna istället. Men alltså den är så himla stor så jag tycker typ bara att det ser dumt ut. Och sen så har jag beige så här skinnbyxor. Och sen då lite smycke för att piffa upp det lite. Jag tänkte att jag ska försöka åka till centralen lite tidigare också. För jag måste köpa någonting att äta på tåget. För att jag har inte hunnit äta. Alltså the fucking struggle med lockigt hår och fuktigt väder.
Hej då. Jag tror att de här underläggen är snudda på tre lyktor. Matilda, är det de som är vi snudda på tre lyktor? Ja. Ja. Trelleborg by night. Inte gå över. Skål! Nu är vi i Malmö. Ska hitta... Vad hette stället? Swedish wine bar. Nej, men det är Swedish wine center, förlåt. Här är det. Swedish center. Swedish vinbar. Jättefint. Då går vi in. Vad tunn det var. Gå in då. Okay. Jag menar att du också väljer tre stycken viner som är intressanta av. Och då har 50 liter, så 250 kronor. Vi har fått en liten brödtallrik och sen här har vi en osttallrik. Och sen så har vi valt så att man kunde välja tre viner att prova. Den här luktar catfish. Vad heter den? Jag vet inte, det här luktar lingon. Den där var från Kullaberg vet jag, och det var ett orange vin. Kanske inte luktar catfish. Lite kryddigt. Och det där var skepparbs eller något sånt, skepparn. Ett rött vin. Så det ska vi testa. Och sen har vi en maträtt till som ska komma. Jag är hemma nu. Och det får vara allt för denna vlogg. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa. Hej då.